Tjejer, ni kan vara med också. Jo, kom, ni kommer, det här kommer ni gilla, lova. Kom igen. Usch, vad hemskt. Fattar rädda. Kan du hålla det i glaset där lite? Är det någon av er som har en sedel på er? Ja. Har du det? Får jag låna den av dig? Mm. Härligt. Oh! Okej, titta här nu. Vi tar och viker den här sedeln så här. Viker den. Tror du inte på det? Nej, jag lovar. Sova, så det blir ett litet rör där, va? Häller lite vatten. Så, kolla här nu. Jävlar. Gillar du sushi? Vad heter du? Simon. Simon, håll dig glaset där. Du ska få tillbaka din sedel. Den är lite våt nu. Svik dem inte nu.